Hur stor andel av däcken kan köras mellan 3000 och 4200 mil. Och här har jag kopierat in normalfördelningskurvan från formelbladet. Och det jag vet är att medelvärdet är 3600. Så här nere vid medelvärdet här så kan jag skriva 3600 och Medelvärdet minus en standardavvikelse, standardavvikelsen är 600. Så här så har jag 3000. Så där. Och Om jag tar medelvärdet plus en standardavvikelse, alltså lägger till 600 till 3600 så får jag 4200. Och Andelen däck som kan köras mellan 3000 och 4200 mil det är ju då de däck som finns i det här området. Så. Och I det här första området så finns 34,1 procent. I det här området finns 34,1 procent. Så totalt 34 plus 34 det blir 68. Så svar här. 68 procent av däcken.